Sådär, då tänkte jag visa då hur man kan bestämma grafiskt x-värdet när y är lika med 0. Vill ni ha hjälp hur man ritar upp den här grafen så får ni titta på A och B-uppgiften. Här tänkte jag bara visa hur man kommer fram till just att vilket x-värde jag har när y är lika med 0. Så Det jag gör då det är att jag trycker på Shift och G-solve. Sådär, så jag kommer fram till det här. Och Då finns det två olika alternativ. X-värdet när y är lika med 0, det är detsamma som en rot. För roten då letar jag reda på x-värden här där linjen eller kurvan skär x-axeln. Så Jag kan börja med att trycka på den och då får jag att vi kan skriva svaret här också. Svar. x är ungefär lika med 3,58. Sen var det massa 3. Det andra sättet att göra det här på det är att trycka på Shift och G Solve. Sen väljer jag F6. och Sen så ska vi beräkna X-värden så trycker vi på F2. här och Jag ska beräkna eh, X-värdet när Y är lika med 0 Så skriver jag Y-värdet 0 här. och Då får jag 3,58. och Det är samma sak.